Cringe, ja. Fjärna cringe lite nu. Cringe, cringe. Cringe till då. Ska jag dabba? Ja, dabba. På droppet. Cringe, okej. Okay. Skämskudden. Innan vi nu startar vill jag bara säga att ni kan jättegärna prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Och lämna gärna en like om ni inte redan har gjort det heller. Alltså det vore fett eller schysst. Och ja, då var det jag ville säga. Så nu gör vi. Och sen körde vi då inhouse mot Emilia Hult, en annan streamer. Och ja, det var riktigt kul. Och det var då sista rundan. Och det var jag och min polare mot fem. Ja, det var vi mot liksom resten av laget var. Och vi trodde liksom det var kört. Men sen så drar jag liksom en riktigt, riktigt nice ace liksom. Och det blev väldigt, väldigt hypat i streamen och i chatten. Så jag kände bara, där jag tvungen att vara med i highlighten. För det var typ så här 800 views någonting också. Det var helt fucking sjukt alltså. Så check in där alltså. Håll det andra stället. Okej. Okay. Kör. Akta över car. Car. Jag tar ace. Jag ber. Oh! Oh! Jag avslutar givet med fucking ace alltså. Det är bra lirat. Oh! Alltså, och de säger att jag suger. Alltså. Där går en till då. Aj, Jox donerade $20, my man. Är allt bra eller? Jox, det är bara bra. Det är bara bra, mannen. Hur är du själv? Hur är du själv? Jag ser. Nej! Jag ger upp. Ja. Kolla hur mycket han donna. What the? Herregud. Wow. Bra. En till stress. Ut och veva. Jag bomb. Aj. Dadan. 10 HP fan. Håll sete. Aj. Ge mig han. Oj. Aj. En är låg. Ta dem här. Sista. Aj. Den där svedare. Victor. Jag må du leva. Jag kan ingen mer av texten nu. Men det är jättegrattis till dig. Du är king. Och du är väldigt, väldigt länge och king. Så Gibson. Ja! Nej. Anton Ranka. Nice. Okej, det var faktiskt väldigt kul. För på mina streamer så brukar jag raida så här streamers. Så går vi in på andra streamers och skriver någonting i chatten. Bara alla så här spammar. Och vi brukar skriva så här ha. Alltså jättemycket bara ha. De fattar ingenting åt liksom vad chatten galvar åt. Och det, alltså reaktionen på den här raiden var ju helt sinne. Så bara kolla in den alltså. Vad händer? Vem är det som har hostat? Det är en massa alla människor som kommer in och skrattar och skriver. Vänta, vi kör det. Kolla på svårt. Hur jävla händer det? Det här tangentbordet ska gå upp. Vad gör han? Vad gör han? Sundar, okej? What the fuck? Du har detta. Plantan sånt, hoppa upp på lån. Ställ igen till lån. Hoppa in och där.
LOL. Nej. What the fuck? Nej. Det ska jag göra.